Det här är en tamburin. Nej, jo, det är det. Just den här LP. Den heter LP 179. Det är mässingsbläck. Fast den heter dimpled. Så att det ena av bläcken i paret är hamrade. Det gör en liten annan typ av sound. Oopsie doopsie. En viral. We hit the viral, but we don't mean to hit the viral. Well, anyway, this is a tambourine. Anyway, ja, just det. Det var i alla fall så. Mässing ger ju lite mörkare, men den här dimpled varianten gör att du får den lite trashigare, om man kan snacka om så, en tamburin. Men den låter så här i alla fall. Den är monterbar, som ni ser. Man kan sätta den på någonting som har 9,5 mm rod. Jag har satt den på toppen av ett cymbalstativ. Det går också bra. Hur länge kan man dema en tamburin liksom? Så låter en LP 179. Mässingsbläck. Ena i paret är dimpled. Alltså hamrat. Så låter en sån. Finns på slagskompani.se. Yes.